Och jag ska spela en av min pappa Eriks låtar. Han var ju en nyckelharpsspelman och den här kom till i början på 1940-talet och då bodde han på en gård som hette Trollrike. Och då fick ju polskan heta Trollrike polskan. Hur gammal var du när du lärde dig den? Jag själv var nog 20-årsåldern, så alltså det är nog sådär 50 år sedan. Jag har ju haft mycket tid att öva. Får vi se här nu. Det här var lite vågat att tala om det där. Jag tänkte precis säga det, men det går säkert bra. Och så är det så här att då påannonserar jag inte övriga gäster här. Det kan jag göra efteråt, men det dyker upp så småningom efter den här låten. Lite fler musikanter på scenen här. En applåd till Sigurd och Tommy.